Den är bra slagen och det är 2-0 för Djurgården, Lukas Bergvall. Väldigt starka i år har vi sett. Det känns som att bara Lukas Bergvall som är 21 år gammal som en dag. Det är ju Dan Thomasson att han ska spela. Lukas Bergvall med bollen här avslutar i stolpen och sen undan med returen från Mattias Johansson. Så nära till tvåmålsskytt Lukas Bergvall. Lukas Bergvall. Och här då Marcus Danielsson. Lukas Bergvall.